You give love a bad name. Vi vänder det! Little song I wrote, you might want to sing. No for no, but don't worry. Get great, be happy. Det var ju jättelätt. Det var ju jättelätt. Det var jättelätt. How many roads must a man walk down? Men snälla, vad fan. Before you can call him a man. Nu. Yes, and how many? Yes! Nej. Well, I wouldn't like to know if you ever gonna go. Kan det bli grannen Måns någon gång? Va? Vad fan händer med grannen Måns? Nej! I wanna love you, but I better not touch. I wanna hold you, but my senses tell me to stop. I wanna feel you. Fan, den har jag också sjungit, din jävla kong. Poison, Alice Cooper. Unusual to see me cry. It happens every day. No matter what you say. Resultat. Okej. Vad har alla då? Team Hanna. Ja, men vi har inte en chans. Så negativ. Tack. Vi vet vad vi har. Hur många är det då? Vi har 21. Och team Grönvall. Vad har vi då? Team Grönvall. Ska jag räkna? Ja. En, 20, 21, 22, 23, 24. Nej! Jaha, och vad har ni då? Och vad har vi? 23! Ja! Boom! Hallå, vem? Boom.